Status och uppföljning innehåller flera verktyg som ger dig en bra överblick över vad som händer i kursen. Här finns till exempel en förloppsrapport där du får en lista över samtliga studenter och ser i vilken grad de har slutfört obligatoriska inlämningsuppgifter och tester. Här finns den individuella rapporten där du kan gå in och titta på en specifik student och se i detalj vad den studenten har läst, vilka diskussioner den deltagit i och vilka arbeten som är inlämnade. Bedömningsöversikten visar de element där det går att sätta en bedömning direkt i elementet, det vill säga test och uppgifter. Och här får du också en lista över dina studenter och en överblick över vilken bedömning de har fått. Och en fiffig grej med den här bedömningsöversikten det är att under åtgärd kan du också välja att du vill exportera den här listan till Excel så att du får ut ett underlag som du kan använda vid betygssättning. Om du vill lägga till någonting i bedömningsöversikten som inte har en bedömning i It's Learning så kan du göra det genom att välja Lägg till bedömning och skriva en rubrik och välja en bedömningsskala och spara. Då kommer den med här i bedömningsöversikten och du kan klicka på rubriken för att komma in i bedömningsunderlaget. Vi tar och går ner till Nova här. Och här kan du både lägga in en bedömning och skriva en kommentar till studenten. Den här är lite lurig för att det finns ingen spara-knapp utan du sparar helt enkelt genom att klicka utanför rutan. Även studenter har status och uppföljning men givetvis ser det lite annorlunda ut hos dem. Vi går in och tittar hur det ser ut hos Nova. Studenterna har tillgång till sin egen individuella rapport, så att studenten kan få en överblick över kursen. Och studenten kan se vad som finns inlagt om sig själv i bedömningsöversikten på det här viset.